Socialdemokraterna, våra favoriter, har sjösatt en ny lugn. Nu heter det att de alltid har pratat demografi och att begränsad invandring är klassisk socialdemokratisk politik. Till DN säger S-ledaren Magdalena Andersson citat att vi ska ha en ordnad och reglerad invandring i väldigt traditionell socialdemokratisk politik. Är det bara jag som skulle vilja höra en definition av ordnad och reglerad invandring? För de senaste decennierna har ju sossarna bara öst in människor i det här landet från utomeuropeiska länder. Svängdörrar har vi haft. Och det erkänner de själva i skandalrapporten som skrivits av deras kulturpolitiska talesperson Lauen Redar. De var ju tvungna att göra tvärt emot allt som SD tyckte att man skulle göra för att SDs värderingar är så avskyvärda. För ett otränat öga kanske det verkar som att Socialdemokraterna tar ansvar för sin bristfälliga invandringspolitik i och med den här rapporten. Men det gör de inte. De skyller sitt eget agerande på Sverigedemokraterna. Men Socialdemokraterna har ju haft sin galna invandringspolitik i flera decennier, vilket även framgår i rapporten. Och Sverigedemokraterna fanns inte ens i riksdagen förrän 2010. Lawen Redar har även medverkat i en podcast i Svenska Dagbladet. Och när ni nu får höra vad det är hon säger så ber jag er att tänka på det jag sa om lögnen i början av det här klippet. Upplever du att det är på något sätt kontroversiellt eller brännande att tala demografi? Att det är något som är politiskt känsligt som man lätt kan få kritik för? Ja. Jag märker det nu när rapporten har släppts, så många det är som tycker det här är jobbigt fast jag är, jag är förvånad över det. Det har tillhört klassisk socialdemokratisk folkplaneringspolitik att alltid sörja för att demografin ligger till grund för, för den politiska utvecklingen och den ekonomiska utvecklingen av samhället. Det var ju inte minst demografiska förståelsen över produktiviteten som bidrog till att man eh, sörjde för kvinnors ökade arbetsmarknadsdeltagande och att man därmed byggde ut institutioner som offentlig barnomsorg och äldreomsorg för att kvinnorna lättare skulle kunna träda in i arbetskraften. Så eh, tittar man tillbaka på exempel som Gunnar Myrdal med mera så har ju demografin legat till grund för egentligen allt. Eh, men den har varit väldigt frånträdande i, i den politiska debatten eh, på senare tid. Och jag menar att det har en koppling till att vi har lämnat samhällsmålet om full sysselsättning. Okay. Så det är först nu hon har börjat märka av att det är lite kontroversiellt att prata om demografi i Sverige. Det är ju hennes parti, företrädare för hennes parti, som har gjort det till nationalsport och attackerar varenda kotte som öppnar munnen om demografi. Bara så jag förstår, du blir alltså förvånad nu, 2023, eh, över att det kan vara kontroversiellt att prata förändrad demografi utifrån invandring. Du, du har inte tänkt på det, lagt märke till det tidigare någon gång? Jag hoppas i alla fall tiden är mogen för att prata demografi. Jo, ja, det, det, det kan det ju vara, så. men du har inte lagt märke till det tidigare? Det är nu 2023 du märker att det här är kontroversiellt? Jag har ju faktiskt inte jobbat med integrationsfrågor tidigare. Det här är en ny uppgift för mig, men jag... Jag har inte heller jobbat med integrationsfrågor. Betyder det att jag då omöjligen kan veta att det är kontroversiellt att prata om demografi i Sverige? Alla vet det. De menar... Men som mot, kanske man snappar upp ett och annat? Ja, givetvis. Men när vi pratar om invandring, när vi pratar om ekonomisk produktivitet, när vi pratar om eh, samhällsgemenskap så måste man ju kunna ha en bild av hur det ser ut med befolkningens förutsättningar. Hör ni hur hon skrattar åt sina egna lögner, men ändå fortsätter ljuga? Fast i och för sig, hon härmar väl bara sin egen partiordförande. Inte konstigt att folk föraktar politiker idag.